Här kommer programmet Toner och tankar. Jag heter Ingvar Holmberg. Välkommen till mitt program. Vi börjar med att lyssna på The Real Group. Tryggare kan ingen vara. Ifrån Frälsningsarmé-skivan I goda händer. Tema I flera av sångerna I programmet den här gången blir trygghet. Det finns ju så mycket rädsla I vår värld. Våldet och ondskan kryper nära genom nyhetsförmedling och media, genom tv-bilderna som tränger sig alldeles in på oss. Sverige, det var ju för en del år sedan ett väldigt tryggt land för alla, också politiker. Människor var inte rädda för att gå ute. Och sen I ett ögonblick så ändrade Palmemordet på det här. Och så småningom kom också mordet på Anna Lind mitt I stan. Nu har vi bränderna I flyktingförläggningarna. Detta fruktansvärda när människor som har flytt hit med stora, stora svårigheter för att komma ifrån bränder och explosioner möter något liknande I Sverige som skulle vara tryggt. Ja, det finns mycket rädsla. Här sjunger Göran Stenlund för oss innesluten I hans hand. Det är Guds hand. Trötta steg jag gått ut I brännhet öken sand. Nu en viloplats jag fått innesluten I hans hand. Ja, jag vilar trygg, jag vilar innesluten I hans hand. Vilar innesluten I hans hand. Ja, jag vilar trygg, jag vilar innesluten I hans hand. Vilar
sluten i hans hand. Vida ringen sluten i hans hand. I hans hand. Kämpar du ännu din strid? Höres du av tvivlets brand? Kom, så får ditt hjärta fri. Gud i skuggan av hans hand. Ja, jag vilar trygg, jag vilar inne sluten i hans hand. Vilar inne sluten hans hand. Ja, jag vilar trygg, jag vilar inne sluten i hans hand. Vilar inne sluten i hans hand. Det finns ju oro som är befogad, men det finns också onödig oro. Mycket av det som vi är rädda för, det händer aldrig. Men det är ju svårt att kontrollera sina tankar. Och här har ju många av oss kristna funnit att bön och bibelläsning, det är klassiska hjälpmedel till trygghet. En härlig sång som heter Tro och vara trygg. Här får vi höra den med Margit Borgström och kör. Nya testamentets budskap, Bibelns budskap, är att Jesus, som också kallas för smärtornas man,
Han gick ju in i smärtan och ångesten för vår skull. Här sjunger Mikael Järlestrand en dramatisk sång: Jag har mött Jesus. Där vid korset vi stod, ja, vi såg när han tog, det fullbordat var hans sista ord. Vi stod sörjande kvar när soldaterna kom och gav Josef hans sargade kropp. Det var sent samma kväll när vi lade hans kropp i en grav och förslöt med en sten. Jag förstår dem som tror det var slutet på allt, men ett under jag uppleva fick. Jag har mött Jesus, jag vet han lever nu. Jag har mött Jesus, min frälsare. Hon var frusen och trött, kunde knappt se vad vägen bar hem. Hennes sinne var tungt, blicken fylld utav gråt när hon sörjde sin bortgångne vän. Men då hör hon en röst som är fylld ut av tröst: O Maria, varför gråter du? Det har tagit min Herre, han finns inte kvar. Se Maria, det är jag, fick hon till svar. Då sa Maria: Jag har Jesus, jag vet han lever nu. Jag har sett Jesus, min frälsare och Gud. Veckans gäst i programmet är Håkan Jonsell. Han bor både i Norrköping och i Gnarp, eller utanför Gnarp i Hälsingland. Han är medlem i Pingstkyrkan i Norrköping och violinist i SON, symfoniorkestern i Norrköping. Vi kommer att höra intervjun med honom i tre delar, och här kommer första delen. Jag har glädjen att sitta tillsammans med Håkan Jonsell, medlem i Pingstkyrkan i Norrköping, men med dubbelt boende, dels här i Norrköping och dels i Hälsingland.
Håkan som är violinist i Norrköpings symfoniorkester och en glad och härlig människa och en varm kristen. Jätteroligt att du vill ställa upp för en intervju. Tack så mycket. Berätta lite om dig själv. Var kommer du ifrån egentligen? Jag är alltså uppvuxen i Edsbyn i Hälsingland. Bodde där till 18 års ålder när jag flyttade till Stockholm och började på musikhögskolan. Hur var det med musikskola i Edsbyn när du var ung? Tog man vara på musikintresserade ungdomar? Ja, det tycker jag. Det fanns en bra musikskola i Ovanåkers kommun som det hette. Jag fick börja i andra klass i musikskolan. Jag tror jag började först en termin på orgel. Men fick sen snabbt övergå till fiol då, som jag hade upptäckt redan vid 5 års ålder i alla fall. Hur kom det sig då att du hade upptäckt fiol då? Ja, jag var lite grann av ett kanske musikaliskt underbarn faktiskt, som har jag förstått, som litet. Mina föräldrar hade en liten fläktdriven elorgel på 4 oktaver som jag satt och spelade på. Och jag tog ut melodier från radion och ta på gehör och lite sånt där. Och men vid ett tillfälle så såg jag en fiol som hängde på väggen bakom mig där i det rummet. Och pappa som då spelade fiol tog ner den och liksom visade lite grann hur det gick till. Alltså det var ju, ja, den var ju monströst stor för en femåring, eller hur? En fullstor fiol. Så jag stod ju så här liksom, sträckte ut allt jag kunde. Men jag lärde mig spela. Och jag lär ha gjort min första offentliga debut på en söndagsskolfest. Alltså vid 5 års ålder ungefär. Vilken härlig historia. Ja. Och min mamma var så bekymrad för att hon hade instruerat mig väldigt noga. Att jag fick inte liksom bocka och ta hot och applåder eller något sånt där. Liksom, men det gjorde jag givetvis ända ner till golvet. Det är en Suzuki-stil. Ja, kan man säga. Så hon var generad i veckor säkert. Men på den vägen är det. Det är ju kul när man ser såna här tvärhandhöga unga musiker. Suzuki, ja. Och så de hinner knappast avsluta ändå. De bockar till golvet och ska ta emot jublet. Ja, det är en viktig del av artistens... Men fanns det bra fiollärare i musikskolan då? Ja, så bra och bra. Det fanns i alla fall lärare. Jag är inte missnöjd på något sätt med min utbildning. Så jag bodde granne med min fiollärare som dessutom var mycket aktiv i Alfta spelmanslag, som det hette. Så det blev min första musikskola, kan man säga, alltså att spela i spelmanslaget och lära sig spela på gehör och lära sig massa låtar och sånt här. Det var en bra liksom grund för att fortsätta. Det förklarar ju lite grann att jag är inte förvånas sådär, men det är ju inte alltid så att en klassisk musiker är duktig på att spela på gehör också, men du har lite spelmansliv också i det från barndomen, ja. Ja, det finns. Kan du folkmusik också? Kan du spela folkmusik? Jag kommer ihåg en hel del låtar och spelar gärna folkmusik och skulle också väldigt gärna vilja lära mig mer att liksom spela genuint, som man säger, men det har inte funnits tid riktigt än. Jag bor bara några mil ifrån flera riksspelmän faktiskt där uppe i Hälsingland numera. Så att någonstans på agendan finns det att jag skulle vilja liksom ta lite lektioner eller lära mig lite mer om den verkligen genuina folkmusikstraditionen. Det är ju ett väldigt stort steg från att spela i musikskolan eller sjunga och att vara på Musikakademin i Stockholm. Det är ju dels en fruktansvärd konkurrens om platserna där. Vad var vägen dit då? När visste du att du ville satsa på detta? Väldigt sent faktiskt. Det är, jag tittar tillbaka så är det lite märkligt på ett sätt alltså. Och ibland så kan jag också fundera lite vad som hade hänt om man hade liksom, om någon hade kanske tagit hand om min talang som jag uppenbarligen liksom obestridligen hade. På ett annat sätt redan från början vad som kunde ha skett. Men jag tror ju knappt att mitt liv hade blivit lyckligare i alla fall. Men annorlunda, förmodligen. Men det var faktiskt inte förrän sista ring på gymnasiet. Jag hade förmånen också att ha en väldigt duktig musiklärare på gymnasiet som
på sin fritid faktiskt, på lunchraster och lite annat, tog sig an mig och tre till, tror jag det var, som var lite begåvade utöver det vanliga. Han gav oss frivilligt, alltså gehörlektioner och satslära och musik, alltså grunder överhuvudtaget, som gjorde att jag faktiskt också då kunde söka direkt till musikhögskolan från gymnasiet, vilket inte var särskilt vanligt. Allra flesta gick ju någon form av musikhögskola eller någonting, förberedade ett eller två år för att liksom förbereda sig. Men jag sökte och kom in direkt, pang på. Blev det studentrum i Stockholm då, eller? Nej, inte studentrum i vanlig bemärkelse. Jag hade faktiskt också turen att jag hade en musiker från Söderhamn som hade, han är lite äldre än mig, 10 år kanske äldre än mig, som hade kommit till Stockholm då tidigare och fått lite jobb i Stockholms filharmoniker och så vidare. Han hade inte fast anställning då, men han hade vid årsvikariat. Han bodde i ett litet hus i Täby. Och det slumpade sig så att han skulle ta ett sabbatsår och åka till Österrike och studera. Och då fick jag och en annan kille från Edsbyn, som också kom in på musikskolan, men inte på fiol utan på det var väl kyrkomusikerlinje kanske eller något. Vi hyrde hans hus så att säga och tog hand om det, tog hand om hans post och trädgård och så vidare mot en väldigt billig penning. Så att det första året där varit väldigt lyckat i Stockholm. Och sen kunde du hitta något annat efteråt? Ja, sen hittade jag ett annat rum hos rektorn faktiskt i musikskolan i Edeberg. Och kort tid efter det så kom jag också i kontakt med Södermalmskyrkan. Och där råkade jag då hitta vad som skulle bli min fru. Mm-hmm. Och så sista åren så bodde jag faktiskt inneboende hos dem. Då var det i Hökarängen istället, så att det var andra änden av stan. Men det gick väldigt bra. När du var färdig med utbildningen, fanns det arbete och anställning för dig att få direkt då? Ja, faktiskt. Det var lite annan arbetsmarknad då. Det var alltså 1982 till sommaren slutade jag. Och jag frilansade ett halvår ungefär den hösten och i början på våren 83 i olika orkestrar då. Men då kom det provspelning i Norrköping och jag sökte. Det var ett alternerande stämledarjobb. Jag sökte tillsammans med ett 15-20-tal kanske andra. Och jag fick jobbet tillsammans, med lustigt nog, tillsammans med en annan flicka som heter Karin Olsson, kommer jag ihåg. Det var alltså ett jobb, men de tyckte att vi två var så bra så att de anställde bägge två som tutti. Och sen fick vi ett halvårs provtjänstgöring var för den här lite högre tjänsten då, som hon faktiskt vann, kommer jag ihåg. Men jag blev anställd som tutti musiker. Hur gammal var du då? Ja, hur gammal var jag då? Född 8, jag måste vara 25 då. Mm. På väg att bli 26. Men det gick ju nästan som på räls, för jag menar, det är inte så lätt att försörja sig på musik. Nej. Även med en bra utbildning. Även med en bra utbildning, det här är ju verkligen inte. Så att det har varit tillrättalagt, det måste jag säga. Det är inte mycket. Så många riktiga symfoniorkestrar i Sverige, hur många kan det finnas? Ja, vad är det, 9-10-tal kanske va? Vi har 3 i Stockholm, vi har Göteborg, Helsingborg, Malmö, Umeå och Gävle. Det är väl de som är symfoniorkestrar. Sen har vi lite större orkestrar i Västerås, Sinfonietta, Sundsvalls kammarorkester och här nere, vet du, Oskarshamns Musica Vitae i Oskarshamn och sådär. Men det är inte särskilt många. Jag växte ju upp, hade mina tonår i Norrköping och då fanns ju symfoniorkestern och jag, det var ju så självklart va, men jag har ju förstått det sen att det är inte så förskräckligt många riktiga symfoniorkestrar i Sverige. Nej, det och det gör ju också att det är, för duktiga musiker, det är inte så förskräckligt lätt att hitta ett bra jobb i Nej, det är alltså fråga om kanske ett tusental jobb och kanske ett par tusen till om man räknar med länsmusik, ensembler och blåskvintetter och sådär som kan finnas lite överallt. Men det är inte särskilt många tusen jobb överhuvudtaget. Om man jämför med många andra yrkeskategorier så är det ju väldigt begränsat. Och jag vet ju, ni behöver inte berätta detaljer, men ni bodde som familj här några år. Mm. Men sen kändes det bättre att ha så här, huvudbostaden uppe i Hälsingland och så
långpendlar du? Det kan ju inte vara helt okomplicerat i och för sig. Nej, det är många som är förundrade över att man klarar av det. Men vi har hittat en balans i det, tycker jag. Absolut. När jag frågade Håkan om vacker musik så sa han att Bachs fiolmusik är svår men vacker. Här ska vi lyssna på en del av Bachs sonat för violin och cembalo nummer 4 i C-moll. Och det är en del av första satsen, Siciliano Largo. Det är Igor Oistrakh som spelar fiol och Natalia Zersalova spelar cembalo. Den kristna tron, har du haft den från din allra tidigaste barndom? Ja, med små avbrott kan man säga. Så har jag det. Jag är alltså uppvuxen i Pingstkyrkan i Edsbyn. Eller en ska jag säga, för på den tiden fanns det typ 3 tror jag, Pingstförsamlingar i Edsbyn. Det är helt otroligt, det är Ovanåkers kommun. Men i Philadelphia-kyrkan tillsammans med Kalle Öst, bland annat, som jag har fantastiska minnen av från min barndom. Han stod i talarstolen där med sin gitarr och sin svarta anteckningsbok och sjöng sina sånger. Jag är uppvuxen i församlingen. Mina föräldrar var väldigt aktiva medlemmar, kan man väl säga. Jag kommer ihåg att jag hade bönemöten hemma i min säng med mina nallebjörnar och sånt där. Det är fantastiskt. Så att jag blev döpt som 9-åring, tror jag. Det är också ganska ungt. Men sen kom det några lite knepiga år i tonåren, som för så många. Det var inte särskilt mycket ungdomar i Pingstkyrkan. Jag hade en jämnårig kamrat som gick i samma klass som jag inte tyckte så mycket om. Så att det där, ungdomssamlingar och sånt här, det var ju inte mycket. Min mor, som var en mycket förstående mor, fast det var en ko, ska man säga. Så hade den stora visheten och kärleken att
att kunna frånse det här med liksom församlingsgränser som ju var väldigt starkt, inte minst på landsbygden på den tiden, och hade överseende med att jag gick upp till SMU. Och jag hade 5-6 kanske i klassen som var med i missionskyrkan. Så att där överlevde jag i alla fall så där min kristna tro. Men sen kom de högre tonåren och jag gled liksom kanske mer och mer av schacket som vi har pratat om förut. Har en stark del, kanske tog överhanden lite grann och församlingslivet vart inte så där väldigt aktivt. Så att några år där så kan man ju säga att jag levde borta från Gud. Mm. Ja. Men sen om man då ska ta den positiva sidan också då, så var det ju faktiskt då när jag kom ner till Stockholm. Första gången ensam liksom i en stor stad, borta från mamma och pappa, hemmets trygghet och allt det här. Så var det en tomhet som växte i mig verkligen, som gjorde sig påmind. Och min kamrat som jag bodde då tillsammans med dig i Täby var ju också troende. Han var ju Svenska kyrkan, med Svenska kyrkan, men han var ju troende. Men på olika vägar så letade mig i alla fall fram till Philadelphia kyrkan då. Mm. Och vid ett av mötesbesöken där så i 500-salen som heter i källaren, va? Så lämnade mitt liv tillbaks till Gud. Igen. Det är ganska på den vägen är det. Rörande historia, för att jag var pastor i Lunds pingstkyrka i några år. Och dit kom ju jättemycket ungdomar från småländska väckelsebygderna. Mm. Och så... Det var ju tyvärr så att många tappade sin själ eller sin tro när de kom till universitetsstaden. Så att det var intressant att höra att för dig var det liksom en omvänd resa att då mötte du Gud på nytt när du kom till storstaden och ja. Universitetsstaden. Ja. Mm. Och sen fick man ju vänner på musikhögskolan också, kommer jag ihåg, för att alltså... Musiker har ju väldigt ofta en bakgrund i frikyrkan på ett eller annat sätt. Det är intressant att se. Många av mina kollegor i orkestrarna har ett förflutet. Och det märkte mig på många sätt. Och fick en hel del vänner på musikskolan där. Som jag har kontakt med en del fortfarande, lite grann i alla fall. Och det är intressant. Lyssnar du på klassisk musik på din fritid också? Fast det, jag har ju förstått det att er orkester är ganska mångsidig. Ni spelar egentligen all möjlig musik, är det inte så? Det får vi göra. Vi har ju, som sagt, var förra veckan hade vi konsert tillsammans med rapparen Petter. Ett återseende från den här konserten som blev avbruten på Bråvallafestivalen. För 2 år sedan hade det kommit enormt åskväder över hela området, så blixten slog ner bland publiken och allt det. Jajamän, det var flera som blev skadade, men tack och lov ingen dog. Så att, och scenen blåste bort, verkligen bokstavligen. Backdrop och allting, så presenningar, allt försvann. Det var ett fantastiskt oväder. Så att då fick vi göra hela konserten nu under mera ordnade former och det var väldigt roligt. Helt utsåld DR-hall och en entusiastisk publik. Och vi har ju spelat in ABBA-skiva som har... fått väldigt bra kritik som också släpptes här nu för någon månad sedan. Så att vi är ganska mångsidiga, det kan jag säga. Och många av mina kollegor kan jag också säga är ganska mångsidiga. Spelar i många andra sammanhang, i jazzgrupper och blåsorkestrar och lite så här. Ja, pop också. Så att det finns liksom alla inriktningar i vår fritid. Har du några absoluta favoriter när det gäller musikstycken eller sånger eller så? Ja, det har jag, fast jag lyssnar ju inte så fantastiskt mycket på musik som vi kanske har sagt någon gång. Jag njuter av tystnaden faktiskt, eftersom jag spelar så mycket både i jobbet och övar privat. Liksom, så att på min fritid lyssnar jag väldigt lite och det kan gå i perioder att jag kan sätta på någonting. Och ett stycke som jag älskar, det är till exempel Verdis Requiem. Det är någonting som jag har på skiva och kan sätta på och hade på kassett också förut. Det går till mitt hjärta, både texten givetvis eftersom det är den kristna mässan.
Och musiken talar rakt in i mitt hjärta. Och Bach kan man inte komma ifrån. Alltså hans fiolmusik är helt underbar och många av orkesterverken också i främmen. Men alltså en sån gigant får man ju säga inom musikens ord, som dessutom då dedicerade alla verk med till Gud all ära. Längst det på notbladen, alltså det är helt fantastiskt. Ja, så Bach skrev fin fiolmusik, ja, anser du? Det gjorde han. Hans solosonater och partit, och det är fantastisk musik. Det är bara synd att det är så svår. Ja, det är, vissa av stycken är oerhört komplicerade faktiskt. Men ett rekvin, det är en dödsmässa egentligen. Det är en dödsmässa, ja. Men vad skiljer en dödsmässa från en vanlig gudstjänstmässa? Ja, det var en bra fråga faktiskt. Det måste jag säga, det vet jag faktiskt inte. Nej. Om det är några av satserna som är olika. Ja. Det kanske det är. Ja. Men som sagt, har Verdis Requiem och även Mozarts Requiem, som har fått förmånen nu att också vara med och sjunga där uppe i Hälsingland i pastoratskören i Bergsjö. Det är också fantastisk musik. Alltså. Jag såg igår en snutt på Kulturnytt på tv från Mozarts Requiem i Stockholm, där barn var med och hade någon slags huvudroll. Det var väl lite mystiskt, men musiken var nog inte omgjord. Nej. Utan det var Nej. Nog själva det scenmässiga som var lite speciellt. Ja, teatralade runt omkring. Ja. Innan vi lyssnar till den avslutande tredje delen av samtalet med Håkan Jonsell, så lyssnar vi på ännu en bit av Bach. Sonat för violin och cembalo, och här är det nummer 6 i G-dur. Och det är en bit av en allegrosats. Igor Oistrakh fiol, Natalia Zertsalova cembalo. Det märks att det här med tron på Gud och gudstjänst och församlingsgemenskap betyder mycket för dig. Du, ja. Du är inte bara aktiv i Pingstkyrkan, du håller till lite här och var. Jag har fått förmånen att utöka, så att säga, från att bara spela i kyrkan då, som jag ju har gjort, och även sjungit av i ungdomskör och såna, i Svenska kyrkan och så från ung ålder, så har jag fått förmånen att först började sjunga lite solosånger också, och sen ledde det vidare till att jag också har börjat få predika i all blyghet och
Men jag har fått hjälpa till i lite små församlingar. Jag har fått en kontakt med Valdemarsviks pingstkyrka till exempel, dit jag kan få komma ett par gånger per termin. Och även i Vilbergskyrkan här i Norrköping, som är en också väldigt liten församling och små resurser. De har liksom ingen pastor eller någonting sådär, utan har talare som kommer och hjälper till. Och jag har fått engagera mig i arbetet, och det har känts väldigt roligt, uppmuntrande och samtidigt skräckenjagande varje gång man står där i talarstolen, eller inte minst innan man ska förbereda sig. Men det är en otrolig förmån att få vara med i Guds verk på allt sätt, alltså vare sig jag spelar eller sjunger eller talar. Det är mera jag än vad orkestermusiken Håkan är, så att säga. Spännande. Mm. Och det är också intressant det här, för jag har ju gått lite grann samma väg, att jag har ingen formell utbildning till predikant, men man har lyssnat mycket och man har läst själv och man har sett människor, och så prövar man på och får erfarenhet på det sättet. Ja. Visst är det fascinerande? Ja, det är det. Det är det. Och denna kamp som man har, alltså våndas med en predikan. Jag har ju än så länge inte kommit så liksom långt att jag kan förbereda en predikan långt i förväg, som man ju egentligen ska göra, har jag läst. Helst en vecka innan, så att den får mogna liksom och sådär. Utan det blir väldigt ofta dagen innan, eller kanske till och med samma dag om det är på kvällen jag ska predika. Men detta sökande liksom efter Guds vilja, vad vill han säga till församlingen idag? Alltså det är så fascinerande varje gång man kommer fram till någonting som senare visar sig då vara väl på pricken, eller i alla fall liksom tas emot väldigt bra av församlingen. Alltså det är en sån nåd varje gång. Finns det någon tanke i kristendomen eller Bibeln som du känner, det här är extra dyrbart för mig, och som du kommer åter till i din egen tro, och kanske också i ditt, när du pratar om tro med andra människor? Du behöver inte kunna citera utantill, men det kan vara någon tanke. Ja, alltså, vad ska jag säga, liksom lärjungaskapet eller efterföljandet liksom på något sätt. För min egen del så var det ju så, man kan väldigt, väldigt kort berätta, att jag fick ju en väg tillbaka. Vi var ju med i en trosförsamling här i stan i 10 år, hela familjen egentligen, och lämnade den hösten 98. Och det blev en väldigt knepig tid för hela familjen, kan man säga. Min fru hade väl mer eller mindre bränt ut sig av olika anledningar, och även min äldsta dotter mådde ganska dåligt. Och vi liksom insåg att vi kan inte vara kvar i det här sammanhanget, vi måste lämna det här. Och det blev en ökenvandring, får jag säga, på för min del i alla fall 4 år ungefär, innan jag kunde bara leta mig liksom tillbaka till tron och börja uppsöka församlingar, känna mig på, liksom pröva mig fram innan jag hittade hit till Pingstkyrkan, där jag blev medlem. Så att det, och vad skulle jag nu säga med detta? Du frågade om tanke i Bibeln. Tanken, ja, precis. Mm. Det var en process under flera år. Och faktiskt 3 påskar, som är ganska intressant. Det har jag vittnat om och brukar kunna jag berätta om mitt liv, men det kanske inte är lite långt här. Men i alla fall den sista påskhelgen som blev en vändpunkt, verkligen total vändpunkt för mitt liv. Det var en konferens som vi hade här faktiskt i Pingstkyrkan. Och det var ingen direkt talare faktiskt kallad då. Och faktum att jag skulle inte ens ha varit här egentligen, eftersom jag då bodde uppe i Hälsingland och jag var där uppe över påsken. Men då slumpade det sig så att min äldste son skulle ner till Stockholm och plugga. Han vill åka ner några dagar tidigare, och då tänkte jag, okej, då kan jag köra ner honom och okej, så får jag vara med på i alla fall den sista kvällen och sista dagen där av konferensen. Så då gjorde vi så. Och det där mötet, det vet jag att många
blev väldigt berörd av det sista mötet i högtiden. Påskdagens kväll måste det ha varit så, eller annan dag, jag kommer inte ihåg. Men vilket fall, jag vet att jag pratade med pastor Lasse Bjärbo som var pastor på den tiden också om det efteråt, och han höll med om att det var ett oerhört speciellt möte. Alltså det var en sån Guds närvaro som jag aldrig hade varit med om tidigare. Ja, kanske någon enstaka gång i något sammanhang. Men hela predikan, liksom, alltid detta eftermöte som kom, och det sångarna sjöng i 45 minuter tror jag efteråt. Och sen fick vi gå ner och sätta oss, och det vart en stillhet. Det vart en stillhet. Man brukar säga att man kan höra en nål när någon släpper en nål på golvet. Men det var verkligen en sån stillhet. Det var en vibration i luften av den helige ande under flera minuter. Och sen gick då Johnny Trossö, som du känner väl antar jag, som också var i framgången på den tiden, och han ledde liksom musiken under mötet, kommer jag ihåg. Han gick fram, tog en gitarr och satte sig och bara sjunga någon enkel lovsång, bara helt tyst, helt stilla. Och det bara blev, det brast för mig. Jag bara, där hade jag alltså strömmat folk fram till förbön och till samvaro med Herren där under hela tiden som vi sjöng sångarna då. Men jag bara kände att jag måste gå fram. Jag gick fram och bara slängde mig på golvet där. Och jag kunde uppleva att jag var vid Jesu fötter. Jag kunde ta på hans fötter. Och jag säger till honom, förlåt Jesus, jag vill följa dig. Jag vill överlämna resten av mitt liv till dig. Jag vill följa dig vart du än leder mig. Mm. Och från den stunden så kan jag säga att mitt liv blev verkligen förvandlat. De närmaste 2-3 åren måste jag säga, så upplevde jag verkligen hur... Jag har sagt att jag, det kändes som att jag satt i baksätet. Och Gud körde och öppnade dörrar och gjorde saker i mitt liv och i min familj. Och, ja, det var helt makalöst. Och jag vill hålla fast vid det här... Vid det här beslutet som jag gjorde. Och det har kanske vacklat fram och tillbaka lite grann. Och nu senast i söndagskväll under Hans predikan där i Skänninge, så kände jag igen att Gud verkligen, detta med att lyd Gud när han talar. Det var så starkt för mig så att det blev en ny påminnelse på att jag går på hans väg. Tack för att du berättar det här personliga. Jag tror att det är många som blir berörda av det. Och det går inte att möta dig och höra dig berätta utan att se att det här är verkligen verkligt för dig. Ja, det är det. Önskar dig lycka till både i ditt arbete och i din tjänst för Gud i fortsättningen. Tack Håkan för att du ville prata med mig. Och tack för att du ville prata med mig, Ingvar. Det var alltså intervjun med Håkan Jonsell, Norrköping och norra Hälsingland. Vi går tillbaka till tema trygghet, och Gunn Ström sjunger Det finns en trygghet, och det blir också en övergång till andakten. När oro i ditt hjärta tär och bränner, sök tryggheten som ger dig inre frid. Det finns en trygghet världen inte känner, en trygghet som ger lugn. Var finns då denna trygghet som man söker? Man hör att människor söker överallt.
som allt förmår. Om du i mörkret går omkring och famlar, om du förföljs av fruktan dag och natt, så du tvivlar och gör dig ständigt orkeslös och matt. Vänd om och ge ditt hjärta helt åt Jesus. Han löser dig ur fruktans hårda grepp. Det finns en trygghet, sjöng Ingun Ström. Och efter andakten som avslutning på programmet så kommer hon att sjunga Du får vila i hans händer, i Guds händer. Ett ord ifrån femte Mosebok 33. Det är en del av Moses avskedstal när han har lett folket i 40 år genom öknarna och finns vid gränsen till det utlovade landet. Han säger så här: en tillflykt är han, urtidens Gud, och här nere råder hans eviga armar. Underbart målande uttryck. Här nere råder Guds eviga armar. I den engelska bibeln American Standard Version så står det så här, jag tar det på engelska först och översätter till svenska sen. The eternal God is your dwelling place and underneath are the everlasting arms. Den evige guden är din bostadsort, din boning, och under finns de eviga armarna. Under finns de eviga armarna. Ett litet barn som litar fullt och fast på pappa eller mamma är inte ens rädd för att kastas upp i luften eller hoppa från en hylla eller en trappa. För barnet vet att pappa eller mamma eller vem det är, att armarna, de är så starka och man ramlar inte, man faller inte igenom. Lycklig den människa som finner Gud som urtidens Gud, som har de eviga armarna under oss och om oss. Han skyddar oss. Vi får vila i hans händer. Låt oss bedja. Herre, hjälp oss att mitt i all hemsk information vi får genom massmedia, att på något sätt inte tappa fotfästet, utan på något sätt bevara tryggheten och ron i dig, Herre. Hjälp oss att inte isolera oss från världen, men ändå ha en grundtrygghet. Att vi kan vara en del av andra människors trygghet också. Var med, mina lyssnare. Tack för din kärlek. Amen. Tack för att du har lyssnat den här gången. Och vi avslutar alltså med Gun Ström som sjunger Du får vila i Guds händer. Ha det så bra. Vi hörs igen nästa vecka.
får vila i Guds händer, vart en livets väg dig för. Du får leva i hans omsorg under allt du gör. I problemen ger han styrka och en utväg för dig då. Du får vandra i hans närhet på den väg du går. Du kan möta alla dagar om en skuggor syns ibland. Bakom molnen lyser solen som en hälsning. Och din